Björklund och alltså, och det är Linda och Deller, hon säger viktigt med den där Linda Björklund. Johansson som går upp i ledningen före Gunnarsson. Sen har vi Klara Andersson på tredje. Linda Björklund då halkade hela vägen ner på fjärde platsen med den lilla golfen. Ja, det är hon inte nöjd med, Linda Björklund. Utan tar sig på en tredje plats. Kommer på insidan Gunnarsson. Tar sig på andra platsen också, Linda Björklund. Härligt fina omkörningar utan Linda Björklund nu. Fortfarande då Sandra Johansson, Björklund närmar sig där bakom. Frågan är om hon kommer att hinna kapp. Ja då, nu är hon alldeles strax i plåtkontakt, Linda Björklund. Hon kan få en sista varvet då. Där tänker hon Björklund. Johansson är lugnt fram i täten. Och nu måste Björklund hitta på någonting om hon ska kunna ta hit segern här. Ja, prova på innerkanten där, för om det finns någon lucka, det gör inte det. Sandra Johansson har koll på läget och tar hit segern. Björklund på en andra. Vi får in Klara Andersson på en tredje.